Biogas görs av antingen avfall eller sopor eller gödsel. Och det kan blandas med naturgas 0-100%. Det gör att när inte biogasen räcker till så fyller man på med naturgas. Ren biogas ger upp till 90% CO2-reduktion. Kan antingen vara flytande eller komprimerad gas. Och fördelen med gasen är att den görs ofta lokalt. Många kommuner har egna anläggningar för att göra gas. Och sen kan man köra då sina fordon lokalt på gas och få det lokala kretsloppet.